Allting började när den 11-åriga Justin Drew Bieber hade en dröm, sin gitarr och en gata att sitta på. Det var kallt ute under den amerikanska revolutionen och han sjöng för att tjäna pengar och försörja sin mamma och han. Här är hans historia. Justin Bieber hade sin mamma som han försörjde. Hon hette Patricia Mallette. Hon levde med sin son Justin Drew Bieber under den franska revolutionen. De hade ont om pengar och svårt att leva. Tack vare Justins musik så överlevde de. Tre. Justin Biebers mamma försökte prata med kungen för att han skulle ge henne pengar. Please give us some money. No, I want to give you some money. But why? Why do you want to give it? No. Franska revolutionen. Den franska revolutionen är en period som bestod av den politiska omvälvningar i Frankrike som började år 1789 och slutade ungefär år 1799. Under den tiden levde Justin Bieber 19 år. Revolutionen utbröt på flera håll, bland annat i Polen och Nederländerna. Men den mest kända, inflytelserika blev revolutionen i Frankrike 1789.